Hej, Linda Halva här. Idag så ska jag visa hur man kan fylla i sina ögonbryn så att de blir snygga och jämna. Det jag tänkte börja med att visa, det är formen på ögonbrynen, hur man lätt kan kolla ut hur formen på brynen ska vara för att de ska ge mest effekt och mest lyft åt ansiktet. Då kan man ta en pensel. Jag ska ta penseln som jag kommer använda senare, som är en snedställd pensel. Du lägger helt enkelt penseln från näsan rakt upp. Näsan, ögat rakt upp. Allt hår som är innanför penseln på det hållet kan man plocka bort. Och likadant på andra hållet. Så man behöver inte, ögonbrynen behöver inte vara längre in än så. Och sen så lägger man penseln från näsan mitt genom pupillen och rakt upp. Här uppe ska högsta punkten ligga. Det som gör att man får ett lyft och som gör att man kan se lite yngre ut. Och sen ögats slut och sen från näsan och rakt upp ska brynet sluta. Och där har de flesta inte tillräckligt mycket eller tillräckligt långa bryn, så där brukar man få fylla i lite extra för att det ska bli bra. Så det jag gör då, det är att börja med den här snedställda penseln och använder skuggor från en palett från Anastasia. Och då kommer jag börja med att använda en som heter Dark Brown. De här finns i singelskuggor också, så att det finns inte bara den här paletten utan det finns även om man bara vill ha den eller om man bara vill ha den och så vidare. Så jag börjar med den mörkbruna och börjar fylla i under brynet. För att få en snygg form på dem. Så jag kommer att köra med en mörkare färg om man ser längre bak och sen en ljusare färg längre in mot näsan för att man ska se lite snällare ut. För ju mörkare färg du har in mot näsan, desto mer elak ser det ut att vara. Och då kommer jag att ta en som är ljusare. Om man bara vill fylla i det brynet man redan har, bara för att det ska se lite fylligare ut, så kan man välja en färg som är ungefär ett snäpp ljusare än ens egna ögonbryn är. Bara för att få lite fylligare effekt på brynet, inte för att det ska bli mörkare. Och här längst fram så målar jag inte åt sidan, utan jag sätter penseln längst ner och målar uppåt. Så att hårstråna också får färg. Och sen så fyller jag i ovankant av ögonbrynet också. För att få en jämn kant på brynet. Så, och när det är färdigt så målar jag nästa. Och jag kör samma grej där, att jag kör lite mörkare bak till. Och för att få en naturlig färg på brynen så kan man välja en färg som är ungefär samma nyans som man har i hårbotten. Så till exempel om du är färgad blondin så kan du ändå välja en nyans mörkare på ögonbrynen. För att det är ögonbrynen som ramar in hela ansiktet och gör att man ser uttrycksfull ut. Så ögonbrynen är faktiskt viktigare än vad man tror. Skulle jag använda en produkt för resten av mitt liv, bara en produkt, så skulle jag nog välja ögonbrynsskugga. Just för att man ser mer levande ut när man har ögonbryn. Så. Det var själva skuggan. Jag försöker höja brynen lite till just precis i högsta punkten här. Och sen när jag gjort det så kan det vara så att här under kan det se lite suddigt ut. Så då kommer jag att ta en foundation. En ganska ljus foundation. Och sen så kommer jag att blanda ut det med en concealer för att få lite mer täckande resultat. Ett mer täckande resultat. Lägger det på handen. Och sen så blandar jag de där två färgerna. Och rensar upp så att man får en skarp linje precis under ögonbrynen. Och då lägger jag med en concealerpensel. Och det här gör ju också att du får en naturlig highlight under ögonbrynet. Vilket gör att du inte behöver
använda en massa ögonskuggor och sånt sen under brynet, utan du får ett naturligt lyft. Och en krämhighlight så här är faktiskt mycket snyggare än att lägga en ögonskugga som highlight. Så. Sen efteråt så kan det vara så att man har lite bångstyriga ögonbryn. Man kanske behöver en bryngelé. Den här från Maybelline heter Brow Drama. Ser ut så här med en liten boll på. Så att det blir enkelt att komma åt. Stråna gör att stråna ligger på plats så att de inte flyger omkring. Vissa strån vill liksom lägga sig neråt. Vilket gör att man förlorar hela effekten av det man har gjort precis. Så så trycker man liksom ner stråna lite grann så att de inte står upp. Sådär. Där har vi ett par bryn som är ifyllda. Och då lite mörkare längst bak och lite ljusare längre in, just för att man ska få en lite snällare look och inte se ut så här. Jag tyckte det här var bra. Glöm inte att prenumerera på den här kanalen, så syns vi snart igen.